Och är det några deadlines på grejerna då? Ingen alls. Det finns ingen deadline. Vi har väl konstaterat att vi behöver inga bilar, utan det här är ju bara en resa som vi tycker är roligt och skapande glädjen. Att få till det och hitta de här grejerna som står ute i garagen och lyckas få köpa dem. Och sen att få till det, men som sagt vi är ganska dåliga på att ut och åka. Så köra det är inte våran grej, utan det är mer att få till det och skapa en, så skiten funkar helt enkelt. Hallå? Hej! Läget? Jo, det är bra. En härlig söndag i maj. Ja. Jag har samlats i Gärdhem idag. Får vi se vad det här blir. Ja, det här kommer att bli jättebra. Ja, jag hoppas det. Den här idén kom för ett antal år sedan då jag och min bästa kompis Yngve fick för oss att vi skulle skaffa oss en gård utanför Trollhättan. Vi köpte ett ställe ute i Gärdhem och sen har vi sakta men säkert skapat oss ett ställe där vi idag kallar för Gärdhems goda gubbar. Vi är 12 stycken medlemmar i denna lilla grupp där varje gubbe, de är mellan 14 och 78 år, lägger en månadsavgift på 1500 spänn. Och på så sätt så finansierar vi en härlig gård som ligger utanför Trollhättan och som är en plats för mycket hopp och lek, roliga bilar, projekt, socialt umgänge och kul grejer helt enkelt. Vi kallar det för Paradiset 2.0. Men vad är det för typ av grejer ni skruvar med då? Mycket engelskt. Väldigt mycket engelskt. Det är Jaguarer, Triumph, MG, Singer, det är någon gammal folkvagn och någon gammal Porsche och mycket kul grejer, men mycket engelskt som sagt var, för de tar inte så stor plats. Vi har inga jänkare, de är för stora. V8 begriper vi oss inte på. Det är för mycket, blir bara för mycket och för stort. Så att gärna litet och engelskt. Det här är det vi kallar för maskinhallen. Före detta ägaren, han byggde den här hallen när han var 80 bast. För han tyckte liksom att en maskinhall, det måste man ju ha. Men sen vart han åt åren och sen hamnade han på hemmet och idag finns han inte med oss. Men som sagt, när vi flyttade in här så var detta helt tomt. Men idag så är det en plats för lite billyftar här, arbetsplatser. Där i hörnet där har grabbarna en moppehörna där de håller på att husera med det. Annars så är det arbetsplats här för Pelle och Yngve, de har en Singer. Där har Gustav en MGB. Oskar håller på med en Jagga där. Och sen uppe på entresolen här uppe står det lite andra roliga grejer. Det här är en Singer 9 Le Mans ifrån 1936. Jag hittade den tillsammans med Yngve och Pelle i ett garage i egna hem i Trollhättan. Där den har stått sedan 1965. Ett vanligt villagarage. När vi kom in i det här lilla garaget genom porten där så fick vi syn på ett framhjul. Och resten var en liten träkonstruktion där gubben hade byggt en liten låda för att förvara sina trädgårdsmöbler. Vi lyckades köpa den här bilen i alla fall. Så idag så är det Yngve och Pelle som har den som ett gemensamt projekt. Och de har liksom en filosofi att delad glädje är dubbel glädje. Där de lockar det bästa ut ur varandra och hjälps åt och greja och ha sig. Så att, och det är ganska många projekt här som har både 2 och flera ägare. Vi har en Land Rover stående på berget där uppe. Där är vi 9 stycken som delar på den. Så att det är väl en liten filosofi som också finns här ute. Motorn satt fast något så otroligt. Så de har gjort specialverktyg för att pressa ur kolvarna. Jag tror de använder 4 ton för att få ut alltihopa. Men till slut så, nu sitter den där i alla fall motorn och är alldeles nyrenoverad. Det är tänkt att bilen inte ska bli något sånt där puts- och studsobjekt utan att den kommer se ut som den har sett ut från begynnelsen. Är det tänkt. Men funktion är det tänkt att det ska bli. Och sen får vi se vad de drar iväg med tankegångarna. Men som sagt var, den har en ganska rolig historik. Det här är
En Jaguar E-typ från 1962. I min värld så är detta något av det vackraste som Gud har skapat. En total originalbil från 1962 som är oskruvad. Den ställdes in i ett garage i Kanada 1976. Stängdes av och sen har den aldrig varit igång igen. Den sitter ihop. Motorn går runt. Den är inte rostig. Men som sagt var, den är ju totalt orörd. Och någon gång i framtiden så hoppas jag att jag får lite tid och lust att sätta tänderna i den här. Men än så länge så står den mest här uppe bara för att den är så snygg. Så jag kan gå hit upp bara och njuta och titta på den och bara fantisera om det som komma skall. Ja, jag lyckas hitta den här hos en god vän som jag gör lite affärer med. Men han hade den här i sin iPad. Och utav en ren händelse så fick jag syn på den. Och den skulle han ju givetvis inte sälja, men efter lite övertalningar och ett par bärs senare den kvällen så skakade vi hand och sen fick det bli så. Och sen kom den hit och nu har den stått här i 6-7 år. Du vet, original hardtop from factory. Det finns inte. Alltså du kan hitta såna här bilar i grönt och blått och gult och alla möjliga olika varianter med något som är oskruvat. Det är unikt. Du vet, bara att original verktygsfack där alltihopa finns. Massvis med såna här olika dateringar på bromscylinder och massa kul grejer som sitter och är som de var. Det här är en Austin Healey Frog Eye, eller Sprite som den kallades. Den är från 1958. Också ett objekt, givetvis. Det är ju gärna så. Man tror att man ska bli 200 år, minst. Men som sagt var, den här är en mycket bra plåtmässig bil som kördes hit. Funkar. Sitter en Morris Marina 1275-motor i den. Som sagt var, plåtmässigt är den jättebra. Så skulle den fått en liten lack och sen så klantade jag till den när jag skulle måla den. Tänkte jag skulle haft lite rallystuk på den så jag skulle rolla den. Tänkte jag med röd färg, men det sket sig för jag blandade i för lite härdar i alltihopa så att det torkade aldrig. Så att jag fick gå tillbaka och slipa ner alltihopa. Så att nu, det blev fel. Men förhoppningsvis kommer det någonsin att bli rätt någon gång. Men en härlig bil, en öppen liten engelsk tvålkopp som är så förlösande vacker och kul. Enkel och sportig. En sportbil när den är som bäst egentligen, det är så enkelt och okomplicerat. Vad är detta för någonting? En SS Jaguar, alltså innan kriget så hette Jaguar SS. Och detta är en sådan som är, jag tror den är från 1938. Detta är Yngves bil, han hittade den här på en skrot uppe i Torsby och tänkte väl givetvis att den här måste ju räddas i eftervärlden. Nu tvivlar jag på att det kommer bli så, men för tillfället så stod den här bara för att den är så snygg. Den är helt ljuvligt snygg. Men jag tror spontant inte att det kommer bli bil utav den, men en härlig vagn i alla fall. En gammal Morgan från 1948 som jag hittade nere i Göteborgstrakten. Köpte den, då hade den stått i 15 år. Ja, nu har den fått lite kärlek. Den var med på Elmia bland annat nu i år. Det ligger en Lotus Twin Cam-motor i den. Och annars är det Ford-växellåda och lite så. Ett vilddjur. En riktig bastard. Jag älskar den här uppfinningsrikedomen där man konstaterar att den här originalmotorn som satt i, den läckte olja och den var kass. Och, ut med den. Och så sätter man i då en Lotus Twin Cam-motor. Bara för att det är ju något som funkar och något som rör på sig lite. I med en Ford-växellåda, likadan bakaxel, sätter på skivbromsar på den och sen bara får alltihopa att funka och så. Han går som tusingen, nästan livsfarlig, men riktigt rolig och härligt ljud och alltihopa. Och sen så ser han ju ut som han gör. Men en mycket härlig bil. Egentligen ska det stå 2 stycken reservhjul så på höjden. Mm. Men det var så fult. Så att jag satte dit den väskan istället. Och nu gör jag så här. Och så skapar jag ett litet förvaringsfack här under. För man inser ju att man behöver ha med sig kanske en reservdunk eller ett snöre.
för att komma hem kanske. Så att det blev så. Och sen en liten fräck väska på det som täcker det locket. Så fick det bli. Det här är en plats vi kallar för containerparken. Ja, man måste ju ha ett namn på allting så att man vet vart man ska gå om man ska hämta någonting. Så det här är containerparken. Och från början så var detta en gräsmatta. Så hittar vi 1, 2, 3 20-fots-containrar och 2 stycken arbetsbodar ifrån Saab som vi fick gratis. Och så asfalt på backen och så in med ett pallställ. Och helt plötsligt så har vi då kunnat lägga takstolar och byggt en utomhusförvaring. Lite brädor på utsidan och så har vi en utomhusförvaring eller mekplats fast under lite kalla förhållanden här ute. Och här ute har vi ytterligare lite mer projekt givetvis. Här är lite mopeder och en Heinkel kabine från 59, en Husqvarna Rökvarna, en BMW R60 från 1969. Pelles Porsche står där ute på högkant. En Monarch Scoot med Kina-motor. Det är en sån där, man får inte göra så egentligen men nu är det så. Men den är otroligt charmig och satan man går. Stark som en björn är han. Rostig och bedrövlig, jättekul. Förlängt 12 cm i ramen för att få in motorn. Som sagt var 4 växlar, rostig och bedrövlig. Ja, den är skitkul är den. Det här är en Land Rover 109 pickup. Ett renoveringsobjekt som vi är 9 delägare i. Ja, det är så tokigt. Jag och grabbarna hittade den här på Marketplace uppe i Värmland. 5 000 spänn. Givetvis, det var ju bara att kasta sig i bilen och åka upp och lyckas få tag på den här bilen och hem. Onsdag kväll och glädjen var ju stor. Till slut så ville ju alla lägga in en 1000-lapp i det här projektet så att på den vägen är det. Motorn är startad. Annars är den i ett bedrövligt skick. Ramen är allt annat än bra. Men nu har vi precis fått tag på en ny gammal ram som vi ska svetsa och greja på i sommar. Så förhoppningsvis så ska den där gamla bilen flytta över till en ny ram och få ett nytt liv och så. Så att vi hoppas på en ny era med denna gamla goding. Alla ställen måste ju ha en pub. Ja. Det bara är så. Så att vi har byggt en pub utav ett utav skjulen här ute. När vi kom hit in första gången och vi öppnade portarna här så var hela stället här fyllt med brädor, musbon, gamla harvar upp till taket. Så vi slet ut alltihopa praktiskt taget ut på gården och borstade rent de här brädorna, satt upp isolering och så har vi spikat upp dem på väggen bara. Och skapat en pub med en vedspis, givetvis lite kul grejer, högt och lågt. En älg måste man ju ha. Den fick vi i gåva utav en god vän. Han kom och sa att hans hustru inte ville ha den kvar längre på väggen utan här får ni en älg pojkar, den sköt jag 1962 så nu får ni ta hand om den. Annars är det grejer som har bara hittats. Loppisfynd, lättviktare i taket, morfars gamla gökur, ja, en nötskrika och ja, vackra saker som bara samlas på en liten god plats på jorden. Ja, kvinnorna har ju sin egen, och det är ju Ladies Corner. Den är ju en liten solig smaj. En smaj är ju en plats där det är lite vindstilla och solen skiner. Och där kan man sitta och ha det ganska gött. Och då kallar vi det för Ladies Corner. Ja, och vill man inte sitta ute eller inne i puben så kan man sitta på en härlig veranda som vi har precis utanför puben. Med en soffa och gött häng. Sommartid så samlas vi där 8:30, dricker kaffe. Då går solen precis upp så den träffar oss så där härligt gött. Just nu ligger Sigge där, våran härliga gårdskatt och vill ha lite middag. Han kallar vi kungen utav Gärdhem. Nu är han inte så där väldigt social men annars är han en mycket härlig liten individ som så. Men det finns ju många olika ställen här. Vi har ju då stora huset här där vi käkar lunch och ja, det finns lite övernattningsrum där uppe och
salongen och biblioteket, köket. Och sen som sagt var hela källaren under till. Nu är vi i det så kallade biblioteket. Och anledningen till det är att vi har ett par böcker som ligger där borta i en hörn. Så att därför kallas detta för biblioteket. Men annars är det en samlingslokal. Vi har inte renoverat överhuvudtaget. Det ser bedrövligt ut från början. Men det börjar med att Yngve tog hit en Karl Johan-soffa. Och sen så fylldes det på med ett bord. Och nu står det en gammal moped där också. Vinylspelare, flipperspel. En stol från ett skolflygplan, ett SK60. Ja, vi har haft mycket roliga kalas här. Och det är väl lite festlokal. Jag ser en diskokula i taket också. Ja, men det måste man väl ha. Ja. Det tillhör standardutrustningen på ett gubbadagis i Gärdum. Men det verkar roligt. Ja, men det är det som är ledstjärnan i hela det här stället. Vi samlar på bra dagar brukar vi säga. Och vi vill gärna liksom ha skoj, för det är faktiskt så att livet är för kort för att ha tråkigt. Så att det är det går ut på. Umgänge och socialt sådant. Men vad är alla gubbar någonstans då? Just nu är väl, alltså vi är ju mitt i maj nu, har vi precis firat valborg och så vidare. Så att nu är ju stället tomt för att någon är på utlandsresa och någon är och umgås med släkt och vänner och familj och så. Så att nu är det väl, det är bara jag och Lars här idag och så några av smågrabbarna som var här och skruvade moped för en liten stund sedan. Men idag är det lite tomt, men annars så brukar vi vara ganska många. Det är en Heinkel-turist som jag och Pelle fick med oss. Vi hade sålt en MG upp till Stockholm någonstans. Och sen blev det ett litet byte. Vi tyckte att den var snygg. Och sen har vi varit ute och kört med den. Och sen så skulle den förvaras någonstans och då ställde vi den i stora rummet. Och sen har den stått där och pryder sin plats alldeles utmärkt. När vi flyttade in här eller fick ta på det här huset så var hela den här källaren, den var kolsvart. Gubben han hade eldat med koks. Så det såg ut som en gruva här nere. Så efter många timmars slit så har vi gjutit upp nya golv, klinkrat, putsat väggar, ny belysning och så har vi byggt en garagebänkar och miljö så man kan stå här inne och under varma förhållanden greja med olika typer av mindre projekt. Vi har ett puts- och sölrum här inne där man kan stå och lacka och måla och blästra lite. Verktygen här är sånt där som någon hade en svets och någon hade en pelarborrmaskin och någon hade en kompressor och så förde vi ihop alltihopa det på en och samma yta. Och så lånar vi varandras grejer och verktyg och det går alldeles utmärkt att göra också så. Ja, det är en Honda 500 från 1989. Den gjordes i 2 år. Ja, den är väldigt trevlig att köra faktiskt. Ser nästan engelsk ut. De har gjort den efter en engelsk cykel för att se ut som en engelsk TT-cykel. Tourist Trophy heter det ju, där de kör på Isle of Man. Den hittade jag på en auktion, Sayab, för ett par år sedan. Köpte jag den där. Och jag kommer ihåg dem sedan jag var yngre då när de såldes. Tyckte jag de var tuffa, men då blev det ingen. Så nu har jag en i 60-årspresent. Ja, det är en Land Rover från 1975. En serie 3, 88 tum lång, diesel. Trevlig liten maskin tycker jag. Den har jag faktiskt hittat i Spanien. Spanien? Ja. De tillverkades där också. Och där rostar de inte. Men hur hittade du den i Spanien? Var du på semester? Nej, jag hittade den utav en gubbe i Holland som importerade den. Så den har gått på en sån här olivfarm. Så han var full i olivkärnor när jag fick hem den. Så han var Men den fungerar väldigt fint, gör den. Jag har bara sett över lite bromsar och oljebyten och sånt har jag gjort. Men är det någonting du använder då? Jag kör ju med den på sommaren. Nu har jag bara inte fått ut den, annars så kör jag flera gånger i veckan eller använder den och åker till tippen eller jag kör med den. Det är skuttar och det är dönar och det är ingen komfortmaskin, det är det inte. Det är mer en traktor. Ja, det är ett soltak. Du får en luftspalt där när solen skiner på taket så blir det inte lika varmt. Vi kan kalla det AC.
Och hur kommer det sig att du vill ha en sån här? Ja, det är väl samma som alla andra. Jag tycker de är trevliga och söta. Lite enkla att greja med. Det är som ett stort Meccano. Det här är en Porsche 912 som jag har haft ett tag. Den var fruktansvärt dålig när jag fick tag på den här. Och sen har jag lyckats med hjälp av lite olika genvägar få dit 4 nya skärmar, en trösklar och golv och alltihopa. Så nu är den rostlagad och färdig. Men sen när man håller på med en sån här gammal bil så funderar man på vilket stuk man ska ha den. Om man ska vara låg eller hög eller röd eller grå eller så. Men det troliga nu och dit det lutar åt är att detta kommer bli lite safari-stuk på den här. Jag tror jag kommer höja den och sätta dit lite grova däck. Kanske rolla. Lite okonventionellt, men rolla den i någon grå, lite så här safari-gul färg tror jag. Matt. Och med några roliga attiraljer så att den ser lite vårdslös ut. Och sen tänkte jag nog att den skulle bara få användas och åka. Så är min lilla tanke med den. Men som sagt var, den är inte färdig än så att det kan rinna mycket vatten under broarna innan dess. Men jag skulle jättegärna vilja komma tillbaka för det finns väldigt mycket fordon här. Du är så välkommen och jag kan garantera dig att det finns fler roliga berättelser som de andra Gärdhems-goa gubbarna är stolta över att berätta också. Så att det finns mycket mer att bläddra i den här boken. Men det får vi säga på återseende då. Det tycker jag vi kan göra. Välkommen åter!